Hallå. Ja. Vad ska jag stå här och tjata om nu då? Vad ska du tjata om nu istället? Jag satt precis och tittade på den lilla sjöjungfrun 2. Jag satt och kollade på den lilla sjöjungfrun 2 för att jag helt enkelt är helt obsessed med den lilla sjöjungfrun. Alltså det är verkligen så här, så fort jag ser lilla sjöjungfrun på bild eller någonting, det är som att jag blir typ 5 år igen och bara oh my god, måste ha den där grejen för att Ariel är på den. Men i alla fall så hade jag tänkt att jag skulle recensera, heter det? Göra recension på den här filmen då. För er som inte har sett filmen så det är nämligen så att Ariel och Erik har fått en dotter som kallas för Melody. Och det handlar alltså om den här dottern då. Förutom att hela filmen är en liksom exakt nästan kopia av den första filmen, bara att hela grejen är omvänt. Huvudkaraktären är en olydig skitunge med drömmar som såklart är det enda hon inte får göra, men hon gör det ändå. Hon kommer i konflikt med föräldrar, rymmer, vänder sig till huvudskurken, får sina drömmar uppfyllda men kan bara behålla drömmen om hon får Tritons treudd. Huvudskurken får tag på treudden på grund av att Melody är desperat och spontan. Huvudskurken tar över världen cirka 4 minuter, men som vanligt blir det klisché-ending och det goda vinner. Melody och Ariel blir sans, alla sjunger slut. I've seen this before. Spoiler alert! Jag har ju gått igenom i princip hela filmen nu, men det är några små grejer i den här filmen som jag liksom så här poängterade ut, som jag tänkte prata om. När Morgana dyker upp där på firandet av den lilla Melody, liksom där alla har samlats, hela fiskfamiljen och hela människofamiljen, hela fiskfamiljen och hela fem människofamiljen som samlas över båten för att fira lilla Melody, så kommer Morgana och så säger Sebastian så här: Ursulas galna syster! Jo, för Ursula var ju så himla mycket mindre galen, eller I think not. Eftersom vid den här tidpunkten så är varken Sebastian eller Blunder så jättemycket äldre, eller vad fan vet jag egentligen, men det verkar inte som det, eftersom att man ser att Blunder åldras senare i filmen. I första filmen så är ju Ariel 16 år gammal. Det säger hon till och med själv. Jag var uppmärksam nog och lyssnade när hon säger det. Jag är 16 år gammal! Jag är ju ett barn längre! Du använder inte den tonen på mig, lilla barn. Så länge du bor i mitt hav så lyder du mig! Men han bara ville lyssna! Inte ett ord till! Men i alla fall, get the point. Betyder det här att Ariel fortfarande är 16-17 år gammal? Welcome to Disney Sweet 16. Idag ska vi få veta hur miserabelt liv Ariel har för att hon fick barn alldeles för tidigt. Lite senare i filmen så säger ju Triton, eller jag säger, hela kalaset har hänt. Hela det jävla kalaset har hänt och liksom hon är hotad av den här häxan då, och Melody får inte vara ute i vattnet för att it's too risky out there. Och så kommer de överens om det här då, och sen så säger Triton: Sebastian, du får vaka över henne. Ja! För det gick ju fett bra när Sebastian skulle ta hand om Ariel, menar jag. Ni kommer ihåg det tillfället när han ramlar ner där? Efter den här scenen så får man se hur muren byggs upp, hur allting håller på att ordnas för Melodys 12-åriga kalas, stora 12-åriga kalas. Men sen får man se Sebastian komma upp där han ramlade ner, och så säger han: Sebastian, du får vaka över henne, sa han. Vänta lite, hold it. Vänta, har inte gått typ 12 år sedan han trillade ner där? Det betyder alltså att han har varit där nere och grubblat i 12 år och kommit upp igen och faktiskt klargjort för sig själv att ta hand om henne. Jag älskar för övrigt att det är flera referenser i den här filmen som Melody som är refererat till den första filmen. Till exempel när hon kommer upp ur vattnet där. Första gången man får se Melody som 12-åring. Den där känner vi igen sen innan. Sen när Melody går in där efter att hon har varit ute och simmat lite, så ska hon göra sig i ordning. Hon får lite panik över att Ariel står där och kåtar upp sig framför vattnet med sina fötter och bara salt water fetish. Och sen så kommer hon upp och så får hon panik och ska göra sig i ordning. Och sen så ställer sig Ariel och borstar håret på Melody. Mamma, det är ingen idé. Sluta borsta mitt hår. Folk tycker att jag är ett fucking freak. Du är jättesöt. Det är klart som fan att hon är jättesöt. Hon är typ en exakt kopia av dig, bara det att hon har svart hår. Hej.
Får jag lov till en dans? Wow, vänta. Vad hände där? Mami! The drag queen is harassing me. Det kommer fram en ståtlig man med typ lite äbsätt och värsta stylat hår, så säger han: får jag bjuda på en dans? Wow. Yeah, how about get some balls and then we dance. Sen när Melody kommer ut där på vattnet så liksom möts hon av det här. Till Morgana. Ursäkta, men vem fan hade haft lite misstankar om att mötas av den där rösten? Yeah, this is probably a good guy. Nope. I alla fall, sen så blir hon ju förvandlad. Hon får den där gröna, så blir hon obviously förvandlad. Men grejen är att Morgana är ju inte direkt så himla diskret med sin djävulska tanke som hon har samtidigt. Inte fallit för det skrattet. Jag hade varit lite suspicious om jag fick min dröm uppfylld helt gratis och sen det där skrattet. Hade nu funderat två gånger på det faktiskt. Har du haft den hela tiden? Har du kunnat förstora mig? If you know what I mean. Och sen stöter vi på istidens och havets Timon Pumba. Som för övrigt har världens mest sassy argument här någonstans. Hon sticker direkt, bara för att du sa sådär. Ooh. För att jag sa? Hon är väl allergisk mot tjocksmockar? Alltså, det kanske är mark. Bunna fåglar hon inte tar! Oh. Hallå! Du kan inte heller flyga. Och du vaggar fram. Jaha, men... Du kan inte heller flyga! Hallå. That comeback though. Och så simmar de till att Atlantica och får hjälp då såklart. Och vem stöter vi på där då? Förlåt, det var mitt fel. Hej. Transan, fast med Fina istället. Never get rid of that guy, do you? Sen kommer de fram till Tritons tron och så är de under bordet. Och så säger Melody det här. Han ser ledsen ut. Han ser inte ut som en tjuv. Jaha, så du har ju fett koll på hur en tjuv ser ut, menar jag. Nej, det är klart att inte han är en tjuv. Det är bara det att du blir precis lättlurad av en fucking tant med tentakler och en jätteliten piraja med röst som fucking Voldemort. Grattis. Och återigen har vi ju hittat oss en referens som är från första filmen. Häxan får tag på Tritons pinne, gaffel. Häxan får tag på Tritons gaffel, skrattar och säger: jaha, men drottning. Ja, och mitt i det här kaoset så gör Mozart ett jävligt bra initiativ. Du är en väldigt elak tant, du. Väldigt elak. Gå och sätt dig i ditt fågelbo istället. Och hela filmen slutar som sagt med sång och dans och alla är lyckliga och ingenting kan skada dem någonsin. Ja, men slöbada. Och det var pretty much det jag hade att säga om den filmen. Har ni något tips på någon Disney-film som jag kan göra en recension på som inte är Snövit och Frozen, för de här är jag gjort en recension på. Annars får du höra så bra, mina kära, som jag hoppas att ni gillar videon. Fråga på Äskeläsbloggen och så vidare. Hejdå, vassas, haja, farval. Godnatt.